Vad har du fått för reaktioner under dagen? Jag har fått både positiva reaktioner och förvånande reaktioner. Det positiva där folk säger så här att ja, gratulerar dig till det du har gjort så här långt. Vi är jättetacksamma för det som har varit och hoppas du finns med i fortsättningen också. Och vi förstår att du vill ha chans också att jobba i ett rimligare tempo. Och sen är det andra som har varit förvånade och sagt att tusan, det var för tidigt. Och några som säger att oj, nu har vi massor som vi måste klara av före den 1/7. Och nu är klockan 11:45. Har du hunnit äta någon lunch? Eller? Nej, det har inte, men jag har fått 2 koppar kaffe på P1 i morse. Vad krävs för att vinna ytterligare ett val i Malmö eller bli största parti, ska jag säga? För nu styr ni ju ihop med Vänsterpartiet och Miljöpartiet i en koalition. Ja, vi är största partiet och kommer säkert vara största partiet efter nästa val också, det är jag övertygad om. Jag tror att vi kommer att vinna nästa val i Malmö. Det kommer vi göra på flera skäl. Dels förstås att vi kommer att ha en rikstrend nästa val där folk de ser att den här regeringen har inte levererat. Den regeringen har inte klarat av sitt uppdrag. Det är ju så att arbetslösheten som växer på det här sättet den gör, det är ju inte kommunens sak, det är ju regeringens sak. Och det gör att vi har fördel av en positiv rikstrend i nästa val. Sen är jag säker på också att de som kommer att komma efter mig här nu kommer att visa att de är faktiskt ännu bättre skickade, ännu duktigare på att se till att Malmö kommer att gå en fin framtid till mötes.